Vissa hästar. Jag har ju märkt på henne, min häst, att hon tycker bättre om att hoppa. Med hoppning och sånt. Men för att jag ska kunna utveckla hoppningen med henne så måste jag först få henne dressyrtränad. Så hon lyder mig. Hon tycker ju om det. Hon tycker det är jätteroligt. Det märks på henne för hon, när man försöker få henne till att lyssna på vad man gör för hjälp så hon spetsar öronen och tycker det lyfter på svansen lite och tycker det sprätter lite med ben, tycker det är kul. Så att det märks ju på henne att hon tycker det är roligt. Och hon tycker ju om när man lägger på sadeln och ska ut en runda i skogen och så. Det tycker hon ju kanonkul. Och hoppa lite på över stockar och stenar. Och över diken och sånt. Så om man har haft ett dressyrpass så kanske man tar en tur i skogen också så hon får känna att hon tycker det är skönt att slappna av lite.